Tjena Ammo, bra eller? Hur mår du brorsan? Bra eller? Ta en sån där. Tack så mycket min bror. Vi ses, okej? Vi ses, habibi. Tjo, vad händer? Det är Robs här. Idag ska ni få följa med en dag med mig och Brooks. Vad vi gör under en dag helt enkelt. Vi ska ta er till vår favoritrestaurang. Vi ska ta er till vår studio. Och ni ska få lära känna oss lite bättre bara. Och sen kommer dagen avslutas med en spelning i Flen. Jag heter Robs, jag är 21 år gammal, bor i Stockholm, Farsta. Min farsa är etiopier, han är halvbärs, och min morsa hon är svensk. Så jag har bott i Etiopien i kanske 7-8 år när jag var liten. Det var där jag växte upp. Jag gick i en lokal skola. Och det var ganska tufft sanningen alltså, i Etiopien. Det var mycket, sådär, mycket bråk i skolan. Jag var den enda vita killen där i hela skolan, förstår du. Så folk de drev med mig. Det var mycket sådär som så man var tvungen att armbåga sig fram och sånt. Men det var experience också. Man har lärt sig mycket därifrån. Så jag kom tillbaka, jag flyttade till Liljeholmen. Jag bodde där kanske ett år. Och sen efter det flyttade jag direkt till Farsta. Det var ganska fram och tillbaka med alltså stökigt och sånt också. Många vänner har gått fel håll och sånt. Men det, jag är bara tacksam. I'm a blessed man. Nu håller jag på med musiken, det går bra. Jag är tacksam för allt jag har fått faktiskt. Musik, alltså grejen är, jag har ändå rappat way back, alltså way back. Men det har inte varit seriöst, det har varit typ så här, man rappar framför vännerna, sen de svagade, sen man är tyst bara. Men jag ska berätta till dig en skämmig grej faktiskt, en rolig grej. Kanske var 11 något sånt. Sen det var så här, i skolan, det var typ så här talent show, fattar du? Det var rap, det var dans, det var allt så här möjligt. Sen man hämtade upp, alltså det var så här. Jag bara, ej, vet vad jag ska göra? Jag ska rappa framför alla. Så först jag var fett nervös. Jag tänkte, ej, folk kommer såga mig sådär. Välkommen upp det här namnet sådär. Kom upp på scenen. Så jag kommer upp på scenen. Jag minns det här. Jag tänkte, jag var 11 bass, bro. Jag hade aldrig rappat framför folk sådär. Så alla ser mig. Och inte bara att de ser mig. De tänker, ej, this white boy is gonna rap. Bro, det blev värsta grejen. Alltså, alla bara, de började avgöra innan jag började rappa. Vad händer? Jag kollar på folket. Vad tror ni händer? Jag börjar choka. Sen efter den dagen, det var helt, alltså bro, jag låste in mig hemma, jag gick till skolan på en månad kanske. Tänkte, fuck this rap thing. Sen, vem skulle tro jag skulle bli det här då? Efter några år. Sjukt. Hej, vad gillar du att säga? Vad händer, broder? Vad är det? Chock stilig, mannen. Chock stilig, bro. Han bara stilig, jag bara ser. Men nej, vet du, kom ut, bro. Kom ut, jag är utanför det. Ja, det här redan, eller? Ja, exakt. Så jag tänker vi går och äter någonting. Ja, det tar man också. Nej. Kom nu, ja. Skynda dig, bro. Jävla, bro. Tja. Vad säger du? Vad gillar du, säger my guy? Bra, säger du? Bra, eller? Bra, själv. Tjo, det är Brooks här. 19 år gammal. Jag bor här i Dalen. Och jag kommer från Etiopien. Jag har haft en bra uppväxt, enligt mig. Ja. Mina föräldrar har, jag tycker de har gjort ett bra jobb. Min skolgång, det är den här skolan som ni ser här. Jag gick från 6 års, hela lågstadiet, mellanstadiet. Sanning, alltså jag har haft många minnen i den här skolan. Skolan gick bra faktiskt. Jag hade, alltså speciellt alltså högstadiet, nian, då jag gick ut med ganska bra betyg. Jag hade en del A faktiskt, såna här grejer. Sen gymnasiet, du vet, man trodde det var samma grej, men nej, brorsan. Alltså egentligen, allting började med att en gång när vi var i en studio, i en fritidsgård, ja, vi chillade, vi lallade bara sådär. Sen folk sa, skriv en lallis text på 10 minuter, snabbt bara för att skoja. Okay, jag ville bara få folk att garva med den här texten. Jag spottade i micken. Min respons, du vet, jag förväntade mig garv. Jag hade ingen garv. Jag ser folk kolla på mig såhär. Bruk, ey du bro, du kan rappa. Jag bara, va? Jag? Rappa? Nej, jag tänkte skitsamma. Tiden gick, tänkte skitsamma, vad ska jag rappa? Folk sa till mig varje dag, ej, bro, du borde köra. Så jag tänkte, va? Nej. Sen Robs, han sa till mig också, ej, bror. Kom till studion, bro, varje dag. Alltså varje dag man sa till mig, kom till studion. Jag tänkte, vad ska jag göra i studion? Jag kan vara där, jag kan chilla, bro, med rappa, bro. Jag? Nej, det var inget som jag hade i tankarna. Men första låten, Zim, släppte efter min skolgång. Ja. Och sen därifrån har det gått som det har gått. Yes.
här på Amidas som ni ser här. Chicken wings. Bästa maten i Stockholm ni kan hitta, jag säger till er. Grejen, vi är ju kusiner. Våra farsor är bröder, så vi har känt varandra hela vårt liv. Vi har glas ut. Jag har känt honom när jag är 19 år, jag började tröttna på honom. Bror. Bror, det finns en bild. Post två. Jag vet inte vad vi gör i bilden. Men jag är typ två bass på den här bilden, jag tror. Sen du. Ja, då är du fyra bass igen. Ja, exakt. Voilà, så det är hela livet, voilà. Sen, ha. Markade han till Etiopien, 7 år. Man skickade mig ditåt, voilà. År efter år det gick, jag trodde aldrig jag skulle se honom igen, voilà. Mamma stöd. Sen helt plötsligt, han kom efter 7 år, han kom, han bodde hos mig 1 år. Ja, exakt. Sen, nej, ja, typ ett halvår. Ett halvår, sommaren, hela sommaren. 2012, 2013. Tiden har gått sen, yani. Han har gjort sin grej, jag har gjort min grej. Sen nu de senaste tre åren. Så för vi tappade kontakt. Ja, vi tappade kontakt efter han flyttade. Efter han flyttade från mig, yani. Han flyttade första. Då vi tappade kontakten lite faktiskt. Sen, det var en sommaren 2016. Då vi fick kontakten igen, sen dess bror, vi har varit så här alltså. Och innan vi gjorde Triangle Drama, vi hade spelat ut typ 4-5 låtar faktiskt. Men de där, alltså, det var inte riktigt i samma stil som Triangle Drama. Nej, det var wavy sådär. Exakt, lite wavy sådär. Men sen släppte vi en låt innan Triangle Drama Zoom. Och det är då samma UK vibe. Yo, listen, låt mig hoppa på UK drill and bars, like Brixton. Lyssna jävligt noga på texten. Den girls are baddies, got no kid bait, they still calling me daddy. Jag träffade henne en gång, jag svär på min mamma, jag kände mig färdig. Efter Zoom, vi åkte bilen, jag minns bara sådär. Jag satt och körde bilen. Sen vi hade fått en bit av Mackan. Shoutout till Mackan. Shoutout till Mackan. Sen vi fick det bitet, sen vi satt och körde bit. Sen jag bara, ey, det här är värsta bitet. Sen vi gick fram till nu, vi började skriva sådär, boom, boom, boom. Sen det var typ så, ja. Sen direkt vi ringde Mackan, vi gick till studio. Vi gick till studio, sen vi spelade in den. Och många de sa till oss, de bara, den här låten är inte bra. Voilà. Ni måste komma tillbaka starkt efter Zoom. Och sen, många sa att Zoom var mycket bättre än Triangle Drama, innan vi släppte Triangle Drama. Sen vi släppte den bara, vi tänkte, fuck it, vi kör bara. Voilà. Jag visste att det skulle bli någonting, men jag trodde inte så här mycket. Mm. Jag trodde inte så här. Nej, inte på den här nivån. Alltså, jag kände också att Triangle Drama, den kommer, alltså, enligt mig, den är bättre än Zoom. Men. Jag tänkte typ så här, alltså max kanske en 500 000 streams. Typ, ja, något sånt. Och då jag var snart 6 miljoner. 5,5 tror jag. Oh my days, look at the. Vi kanske inte var de första som gjorde den här TikTok-grejen till en stor. Eller jo, alltså kolla. Jag vet inte, jag ska förklara. Det var vi som gjorde så att TikTok, så att artister kunde börja marknadsföra den via TikTok. Där ingen kan se någonting. Alla vet det. Men vi var inte den första, vi hade inte den första låten på TikTok. Nej, det var ju många låter innan också. Men vi gjorde det stort för att det vi gjorde var att så fort vi såg de här videoserna, vi la upp alla videos nästan i början på våran Instagram. Och då folk såg det sen de ville göra samma sak, så det blev en den spreds bara så. I'm out here chillin' with Habage, eatin' Doro, vi blev koko. Hon blev koko som de Chanel, hon blev läskig som Annabelle. Ey Brooks, yeah what bro? Ingen av dem är our bros. Ey Brooks, yeah what bro? Fuck Duncan, ey nu the pinchos. Both hands on the back when I tap it, grab it and slap it, Bekia savage. So obviously, vi har NBL studion with the man, the one and only Cayenne. Big man. Big man ting. Och okay. Vi här, vi ska göra en, två låtar kanske om vi hinner. Okay, yeah, tell me. Rose of it to pocket me and bang it, bang it, bang it. Play this record as frequently as possible. Gang. Bad bitches with big figures, that's bad business. So many times that girl done fooled you, a man done trust no misses. But suck your mom, yeah, dela mina para main bro, och aldrig no fake. Så jag skrattar, dricker och skålar med en baddie, hon ger mig en shake. Tu-tu-tu-tu, boom. Yes, då har ni varit med oss här på bakom artister med unga scener. Vi har varit och käkat. Vi har varit här med en session med Cayenne. Feta bangers. Vi har 2-3 bangers. Yes. Och nu ska vi flaxa till en spelning i Flen. Yes. Så vi ses på scenen. Och glöm inte att lyssna på våran låt Baddie on Me. Den är ute nu på Spotify, YouTube. Go stream that thing, yeah. Det kommer att finnas länkad här nere i beskrivningen. Yes, och sir. Glöm inte att prenumerera på unga scener. Det kommer komma feta grejer. Tunga grabbar. Okay. Let's go. He's back in the days, man. Run, run, run when you hear them sirens. But now with these videos.
sa detsamma. Men hon är hennes vän, triangel drama. Vänta, två flugor i en smäll, mannen kan det bli bättre, nej, nej. Oh my days, look at the bamba. Hon vill vara med mig och hennes bestie, hon sa detsamma. Men hon är hennes vän, triangel drama. Vänta, två flugor i en smäll, mannen kan det bli bättre, nej, nej.